kommer ett kommer skott. Och vilken räddning Isak. Johansson släpper den där bollen väldigt fint. Det är alldeles öppet för 1-0 Djurgården. Det är bra gjort. Erik Johansson drar det till sig fri. Och det är mål. Erik Johansson. Oj, så skickligt gjort. Två gånger om av Erik Johansson. Han har Badji med sig. Badji sticker. Badji på väg igenom. Här är Adio Badji mot Wieland. Mål! 3-1 Djurgården.